Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Super Mario 64. I ett avsnitt ska jag göra 100 kronors stjärna av Shifting Sandland. Sen fortsätter på bana 9. Så har vi börjat nu. Kör den. Okej. Okay. Så först måste man få rätt många pengar utanför pyramiden och sen skaffa några innanför pyramiden då. Så. Om man inte tar tillräckligt mycket pengar utanför pyramiden så kan man inte gå ut igen och... Okej, då kan man inte gå ut och ta dem igen, eller? Woohoo!
natt. Så nu får alla dem. Finns en till vad heter de? Typ poke eller vad de heter. Sån här gula. Nu går jag in i pyramiden. Jag har nog tillräckligt. Sådär. Jag tror inte jag skulle komma upp dit. Så. Så nu är den. Nu ska jag börja på nionde banan. Den är faktiskt inte... Om man liksom går in i den här dörren så man kommer tillbaka typ. Där. Jag tror man måste ha typ 50 stjärnor för att komma in där. Skära den nya banan. Det är så lätt.
Här borde den vara. Here we go! Så. Den andra stjärnan är... Man ska ta 8 pengar. Men den kan man inte göra än. Så jag gör tredje stjärnan då. Eller fjärde, jag vet inte vilken det är riktigt. Aha, nej, den andra går. Let's go. Det är den tredje som är 8 kronors. Den här är att man ska ta de här kistorna. Jag vet inte vilken ordning det är. Okej, det var inte det. Man sugs in här så man måste simma bort från den typ. Här. Okej, den här också. Tror jag det är den här. Ja. Och nu tror jag det är den här också. Och sen den som är jämt den där grejen. Nej. Så. Okej. Okej, det är så läskigt. Nej! Vi ses när jag är tillbaka här. Mamma mia! Okej, jag gör det nu. Oj då. Oj då, fel bana. Precis när jag är tillbaks där. Hej, jag är tillbaks nu och jag har tagit de där kistorna så nu ska jag bara ta stjärnan. Sådär. Sådär. Nu måste man göra Bowser. Så innan man kan göra en tredje stjärnan. Så. Jag gör den. Innan jag gör fjärde och femte. Så. Kör vi. Just det, jag glömde där. Så. Oh, den här.
såg ingenting där. Snabb.
gå lite.
skulle behöva vara i slow motion. Oops. Okej, jag försöker typ hoppa över. Mamma mia! Jag tror jag kommer att avsluta här nu. Videon är lite för lång. Tills nästa avsnitt. Där jag ska fixa alla stjärnorna på Dire Docks. Så jag ska försöka det i alla fall. Men hej då. Tills nästa avsnitt.